Hej och välkomna till dagens Lounge Talk. Idag ska vi prata kompetensutveckling. Och för er som har varit med oss i den här soffan innan så vet ni att när vi hade Jenny Lindberg på besök förra gången och pratade yrkesidentiteter så lovade vi att vi skulle återkomma till det här med vårt kompetensutvecklingsprojekt som vi har drivit här på biblioteket. Med mig idag så har jag Hanna och Sara och Lena som har varit med och drivit projektet. Vi har med oss Svante som är chef här på biblioteket. Och så har vi med oss Tove som har varit deltagare, en av många deltagare. Hanna, skulle du kunna börja med att berätta lite hur det hela startade? Ja, detta var ju våren 2014. Så pågick det ganska många olika typer av diskussioner här i personalgruppen. Dels så var vi några som upplevde att våra gemensamma möten hade blivit väldigt mycket fokus på information och inte så mycket diskussion. Det var också några som upplevde att vårt arbete i informationspunkten var väldigt mycket administrativa frågor. Så att vår kompetens kring till exempel informationssökning då inte upprätthölls. Och det upplevde vi som ett problem. Så vi var några stycken då som formulerade en idé, kan man säga, kring kompetensutveckling på hemmaplan här i biblioteket, som vi skickade till Svante som bibliotekschef, där vi föreslog att man skulle skapa ett projekt, en plattform för kompetensutveckling på hemmaplan, där vi fick möjlighet att grotta ner oss i innehållsliga frågor. Vi har ju tidigare, innan detta, hade vi ju ett bemötande projekt. Men nu tänkte vi att vi kunde lägga fokus på mera innehållsliga diskussioner. Svante höll med oss, tyckte att detta var en bra idé. Så projektet startade hösten 2014. Ja. Första tillfället diskuterade vi bibliotekariens nya roller. En väldigt givande diskussion. Sen fortsatte vi också med ganska praktisk workshop om e-böcker till exempel. Vi tittade på olika plattformar. Mm. Vi hade inbjudna gäster här från högskolan som diskuterade vetenskaplighet, vad det är. Mm. Så då bjöd vi in andra personer från olika delar av... Ja, men precis. Ja. För fokus var ju en viktig del för projektet var att vi skulle dra nytta av varandras expertkunskaper. Och att man inte måste lämna sin arbetsplats för att kompetensutveckla sig. Utan att vi kunde göra det tillsammans. Så vi har haft många kollegor här på biblioteket som har föreläst, som har pratat och hållit i diskussioner. Men vi har också haft inbjudna gäster från andra delar av högskolan. Så från början så var ni 4 personer. Och så körde vi ett år ungefär på det sättet, va? Stämmer. Var det så? Ja. En redaktionsgrupp tror jag vi kallar oss. Som höll i och planeringen av de här tillfällena. Då, som vi träffades en gång i månaden. Ja. Gör vi. 2 timmar. Mm. Och hur ofta har vi de här kompetensutvecklingstillfällena? Hur ofta har vi kört? Ja, det är en gång i månaden. Vad är det? Var fjärde torsdag. Ja, var fjärde torsdag. Mm. 2 timmar på förmiddagen där. Mm. För det är ju ett möte som vi har haft inbyggt i vår struktur sedan innan. Som vi då har använt till kompetensutvecklingsprojektet. Ja. Sen hade vi lite manfall, eller lite kvinnofall med 2 kollegor som slutade. Och då, Sara och Lena, så kom ni in i bilden. Hur kom det sig att just ni hoppade på det här? Jag hoppade på det därför att det blev en plats ledig. Jag tänkte det här verkar kul. Mm. Och just som Hanna sa, det är väldigt intressant att vi kan göra det här tillsammans. Och det är roligt att försöka hitta på vad är det vi ska prata om nästa gång. Vad är det vi ska diskutera? Vad tycker folk är viktigt att lära sig på arbetsplatsen? Mm. Så jag anmälde mig frivilligt. Du anmälde dig frivilligt. Ja, och Sara? Ja, nej, jag var också intresserad just då baserat på... Dels att få möjligheten att själv vara med och påverka lite vad jag tyckte kanske att vi behövde fokusera på. Men också att kunna fånga upp då vad verkar det finnas ett behov av
för oss just här och nu. Att jag inte bara tänker på vad jag själv vill veta mer om, utan man får ändå försöka ta ett grepp för hela personalgruppen. Men sen tyckte jag också att det var väldigt bra, för att vi har ju lite olika tankar och lite olika förslag, vi som har varit med nu. Så när vi har diskuterat det tillsammans så tycker jag att det blir en bra bredd på det. Och där tänker jag också att det kan vara bra att man kanske byter personer ibland. Att man kommer in med andra idéer och andra tankar, och att det liksom inte är så här att det här är våran lilla grej som vi alltid ska hålla på med, utan att man kan liksom gå in och ta ett steg tillbaka när man känner att nej, men nu har jag gjort det här ett tag och det var roligt, men nu kanske någon annan vill komma fram. Ja. Kan ni ge några exempel på vad ni planerade för tillfällen under det här senaste året som har varit nu då? Ett tillfälle då som jag var med och planerade, det handlade om uppsatsskrivande studenter, eller snarare att vi bjöd in då ansvariga från tre olika stora utbildningar för att de skulle berätta lite mer för oss. Hur ser en bra studentuppsats ut på den här utbildningen? Vad vill de att studenterna ska göra? Vad vill de att de ska använda för källor? Hur ser arbetsgången ut? Har de liksom seminarier? Skriver de tillsammans? Hur funkar det där för att vi då skulle kunna bemöta och ge bättre service när vi träffar studenterna i informationspunkterna? För att vårterminerna är ju mycket fokus på just uppsatsskrivning. Så att det här tillfället hade vi ju i början av vårterminen. Ja. Och de kom hit och berättade för oss, och det blev också en bra diskussion där vi fick berätta mer om vad vi kan göra. Så då var det ytterligare ett tillfälle när vi tog in annan personal från högskolan och möttes på en arena där vi alla behöver vara involverade. Härligt. Lena, har du något sådär? Kom ihåg lite extra. Ja, jag tycker vi har haft många bra tillfällen. Mm. Både när vi har varit bara vi i personalen här, men även när vi har haft gäster. Men ett tillfälle så bjöd vi in Grants and Innovation Office på högskolan för att höra vad de gör. För de stödjer ju forskarna här, medan vi också gör det, fast vi gör det på lite olika sätt. Mm. Och det tycker jag blev ett ganska bra tillfälle där de berättade vad de gjorde. Men de var väldigt nyfikna på vad vi gjorde också. Så det blev liksom ett utbyte oss emellan. Mm. Och jag tror kanske lite ett startskott på ett samarbete där vi kan hitta lösningar som vi kan hjälpa forskare med, precis som dem då. Mm. Svante, egenskap av chef på det här bygget, hur har du sett på det här projektet? Tänker vi ändå lagt ner en hel del tid ju. Vi har lagt ner mycket tid på detta, men det har vi egentligen alltid gjort, tycker jag. När det gäller intern kompetensutveckling, för vi har en kompetensutvecklingspolicy som är baserad på att mycket av kompetensutvecklingen sker på hemmaplan och att vi måste liksom lyssna på den omvärldsutveckling som finns och konkretisera den och göra någonting åt det på hemmaplan. Det är mycket bättre än att åka på en enstaka konferens någonstans och komma hem och lansera de anteckningarna för någon. Det är inte samma effekt som om man jobbar på hemmaplan, hela medarbetargruppen tillsammans. Och vi hade ju gjort många ganska omfattande och ambitiösa och långa satsningar på en sån intern kompetensutveckling med fokus på bemötande. Så att det var egentligen ganska naturligt att vi fortsatte med det och la fokus på utveckling av bibliotekarierrollen i stort. För vi vet allihopa att det sker väldigt snabba fokusväxlingar inom bibliotekarieprofessionen, och att vi måste hänga med där liksom och vara uppdaterade för att ge en bra service. Och sen blev ju fördelen att det ni planerade i redaktionen eller projektet eller vad vi nu kallar det för, nu är det inte ett projekt längre, utan nu är det ju en intern del som vi har uppbyggt i vår struktur. Men en del som vi inte riktigt räknade med, tror jag, det var att det samtidigt blev en marknadsföring för oss. Att när vi mötte andra avdelningar på högskolan, när vi träffade andra kompetenser och vi hade räknat med att lära oss av dem, så fick de också med sig någonting tillbaka till sina avdelningar och sina akademier. Aha, det är det här som en professionell bibliotekarie idag jobbar med.
Sen kanske vi ska säga det också, att vi kompletterar ju de här lite djupare, lite längre tillfällena med någonting som vi kallar för 20-minutare. Ja. Som är kanske mer fokus på förändringar inom informationsresurser och nya gränssnitt. Och då vi lär varandra 2 gånger i veckan, erbjuder vi samma korta utbildningstillfälle och vi kallar det för 20-minutare. Ja, och det var ju någonting som du och jag snappade upp när vi var på Göteborgs UB på besök för ett tag sedan. Det börjar bli ett tag sedan nu. Ja. Med de här snabba 2 tillfällena i veckan. Det har ju vi använt till allt möjligt. Ja, det har ju varit högt och lågt. Hur funkar de nya kopieringsapparaterna till innehållet i en databas? Ja, precis. Så absolut, det har ju fallit väl ut så. Tove, du som har varit deltagare och får sitta och lyssna varenda en torsdag i månaden och vara delaktig och jobba på med det vi har gett er som läxa och sådär. Hur tycker du att det har varit? Jag tycker att det har varit bra, just att det har varit den här, det är inte bara frågan om att sitta och lyssna, utan vi har ju varvat med dels mer praktiska workshop där vi har tittat på, ja, som ni nämnde, med e-böcker, e-boksplattformen, och där vi verkligen har suttit och jobbat och även haft om vårt nya intranät och fått uppgifter och suttit med det. Med varvade diskussioner då, som i det här med uppsatsskrivandet, att få kontakter med övriga högskolan och i vissa fall även sitta och lyssna. Så jag tycker det har varit väldigt bra, just att det har varit den här blandningen och vi ger och tar av varandra. Har det varit betungande någon gång sådär, att nu ska man ha gjort det här till nästa vecka eller så? Är det någon... Nej, alltså ibland har det varit läxa inför och ibland lite efter också, men det har inte varit, det har inte varit betungande. Nej. Ibland har det varit några artiklar man ska läsa, men det är inte så farligt. Ja, men det är till er alla här, är det något särskilt ni är så där extra nöjda med? Om det är något som föll ut så där väldigt väl? Eller någonting som ni känner att nej, det där blev inte riktigt vad vi hade tänkt? Det finns flera tillfällen som jag har tyckt har varit sådär lite extra. Mm. Men det som nog fastnade var ett av de första tillfällena när vi hade en paneldiskussion om med vad vetenskaplighet är. Mm. Där vi hade inbjudna föreläsare, forskare då, från delar av högskolan. Och det var oerhört stimulerande att höra deras diskussioner och resonemang. Mm. Och man fick också en större förståelse om hur olika det kan vara beroende på vilket ämne. Absolut. Man verkar inom. Ja. Och jag tror, eller ganska säker på, att de som deltog i panelen också upplevde att det var väldigt givande att få diskutera med kollegor. Ja. Ja, jag minns också det som ett väldigt bra tillfälle. Ja. Så det var så där nästan en ny värld som öppnade sig lite här och där. Säkert när det kom folk ner från textilskolan och man förstår att jaha, så här kan man också se på precis, världen. Ja. Så absolut. Ja. Det tyckte jag var jätteintressant. Mm. Annat som någon annan har. Samma sak var väl också när vi hade 2 forskare på besök. Då hade vi ju Clemens Stolqvist och även Mohammad Nesade. Och få höra dem berätta om sin forskning och se hur extremt olika det kan vara. Den ena är ganska så som vi är vana vid, strukturerad liksom på samma sätt. Men den andra är helt fri på ett motsatt sätt. Så det var väldigt kul, och där tror jag att de hade utbyte av varandra också. Mm. Precis. Verkligen. För det finns ju inte så många arenor och sådär när man får tid att mötas. Nej, på det sättet. Nej, verkligen inte. Ja. Någonting som ni känner att man kunde gjort annorlunda? Har vi någon? Jag tror formen var väldigt bra, för det var varierat. Det var, som Tove berättade, det var workshops, det var inläsning i förväg. Ibland var det kanske inte lika mycket fokus på diskussion utan mer på att lyssna. Men allting hade ju som syfte att förbättra vårt arbete och ge större kvalitet i det jobb vi gör. Så jag kan inte säga att jag tycker att vi behöver göra någonting på något annat sätt eller så, utan variationen har varit bra, tycker jag. Ja, jag håller helt med. Absolut. Jag tycker det verkar ha varit så roligt. Alltså, nu har inte jag suttit i den här gruppen som har planerat, men de vi har bjudit in verkar ha blivit så glada och förvånade över att vi är intresserade av vad de har att säga och att vi vill veta och lära oss av dem. Det tycker jag är
Och jag tycker det är coolt att se. Det är klart att man vet att man har massa kompetenta kollegor, det vet jag. Men just så där när man tar olika moment och man går in och ja, det här är jag väldigt bra på, då kan jag berätta jättemycket om alla tricks och tips man kan ha i Word, för det kan jag, och att man får, vi har ju väldigt mycket vi kan dela med oss till varandra. Får jag bara säga det, för den här 20 minuterna som vi hade då, där var det ju del, ibland kunde det ju vara att kompetensutvecklingsteamet liksom bokade upp att nu den här veckan så blir det någonting i relation till kanske det som vi går igenom på det övriga lite längre tillfället. Men vi försökte ju också uppmuntra kollegor att själva tänka så här, okej, men har jag nyligen lärt mig någonting som jag tror kan vara användbart för de andra? Skulle jag kunna liksom presentera det lite snabbt på 20 minuter? Är det någon, jag kanske har något, ja, men något litet program som är bra, eller någon app som är bra, eller jag kanske har jobbat med någonting som jag tycker funkar och hjälper mig, och att då bara utan att det blir en stor sak kunna ta då de här tiderna som redan är inbokade och så sätta upp sig själv, skriva in liksom på intranätet att ja, men den här tiden tar jag och då vill jag berätta om det här, och så kunde alla som ville komma. Det tyckte jag är väldigt bra. Ja. Jag håller med, det har satt sig väldigt väl med så där, en torsdag i månaden gör vi det här och så har vi 20 minuter varje vecka. Om det nu skulle vara så att någon där ute i Bibliotekssverige blir lite sugen på vad vi har gjort, så går det jättebra att höra av sig till oss. Annars så säger vi tack och hej för idag.